Varmt välkommen till denna digitala andakt från Kristuskyrkan i Helsingfors. Jag heter Nils Gustav Salin och vid orgeln sitter Lut Klaver. Vi kommer att få höra musik vid tre tillfällen också idag. Först preludium et fuga av Johan Kasper Simon. I mitten kommer jag få höra legend av Emil Sjögren. Och till sist Auf meinen lieben Gott, Johann Nikolaus Hanf. Vi kommer också idag att fortsätta att prata om profeten Jesaja. Och företrädesvis den andra halvan av hans bok. Missar du den första delen så finns den fortfarande att kunna se den 28 mars på församlingens Facebook-sida. Jesaja har kallats för Gamla testamentets evangelist och det kommer att skymta fram också i dagens predikan. Men först ska vi be. Gud, vi kommer inför ditt ansikte med vår lovprisning och vår tillbedjan. Vi vill ära, prisa, lova och upphöja dig för den du är. Du som är Fader, Son och Helig Ande. Du som är allsmäktig och evig. Du som är Bibelns Gud. Ja, du som är den du är. Tack att vi får komma inför ditt ansikte, var och en här och nu. Tack att du är oss nära, vill tala till oss och beröra oss. Tack att vi får be om förlåtelse och rening också från allt som kan vara ett hinder för oss att vara koncentrerade på dig här och nu. Förlåt oss, Herre, alla gånger vi brister i kärlek och omtanke. Alla gånger vi går vår egen väg istället för att lyssna till dig. Tack att vi får lämna oss i dina händer. Också ta emot förlåtelsens ord. Att när vi bekänner våra synder inför dig så är du trofast och rättfärdig. Så att du förlåter oss synderna och renar oss från all orättfärdighet. Och Herre, vill vi också tillsammans med varandra be den bön som du har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen.
ska läsa ifrån Jesaja-bokens 55:e kapitel. Och vi läser faktiskt hela kapitlet, alla 13 verserna, idag. Kom alla ni som törstar, kom hit och få vatten. Kom även om ni inte har pengar. Förse er med säd så att ni får äta. Kom och få säd utan pengar, vin och mjölk utan att betala. Varför lägger ni pengar på det som inte är bröd? Er lön på sådant som inte mättar? Lyssna till mig, så får ni äta gott och njuta av feta rätter. Kom till mig och hör noga på. Lyssna, så får ni liv. Jag sluter ett evigt förbund med er. Den nåd jag visat David skall bestå. Herren gjorde jag, honom gjorde jag till ett vittne för folket, till furste och härskare över dem. Du ska kalla på folkslag du inte känner. Folkslag som inte känner dig skyndar till för Herrens, din Guds skull, Israels helige, som skänkt dig härlighet. Sök Herren medan han låter sig finnas. Åkalla honom medan han är nära. Och den gudlöse överge sin väg, den ondskefulle sina planer. Må han vända om till Herren, så ska han förbarma sig över honom. Vända om till vår Gud, som alltid vill förlåta. Mina planer är inte era planer, och era vägar är inte mina vägar, säger Herren. Liksom himlen är högt över jorden, så är mina vägar högt över era vägar. Mina planer högt över era planer. Liksom regn och snö faller från himlen och inte vänder tillbaka dit, utan vattnar jorden, får den att grönska och bära frukt, och ger säd att så och bröd att äta. Så är det med ordet som kommer från min mun. Det vänder inte fruktlöst tillbaka, utan gör det jag vill och utför mitt uppdrag. I glädje ska ni tåga ut och ledas hem i trygghet. När ni kommer brister berg och höjder ut i jubel. Markens alla träd klappar i händer. Istället för törne ska det växa cypresser. Istället för nässlor, myrten. Det ska vara ett äreminne åt Herren, ett evigt, oförgängligt tecken. Amen. För 4 veckor sedan så började jag tala om Jesaja. Den första delen av hans bibelbok, de 39 första kapitlerna, nämnde jag ifrån. Där det finns bland annat om hans kallelse. Där finns olika varningar. Det talas om dom och det talas om löften. Och genom hela Jesaja bok finns en röd tråd som talar om den kommande Messias. Idag ska vi fortsätta med den andra halvan av bibelboken, nämligen kapitlerna 40-66. Jag ska inte gå igenom alla kapitel, för då får vi hålla på och sitta länge här. Men jag vill dela någonting ifrån det här 55:e kapitlet som jag läste från. Innan jag går in på själva bibelverserna så tänkte jag nämna också att just den här andra delen kallas för trösteboken.
därför att den är skriven till uppmuntran och tröst för ett folk som led. Det har diskuterats historiskt om det är en eller flera personer som har skrivit Jesaja-boken. Och fram på 1800-talet var det någon som forskare som tyckte att det var allt för stor skillnad i stil och struktur på de här olika delarna. Och dessutom fanns det historiska angivelser i den andra delen som man inte trodde att någon skulle kunna veta om man inte hade varit med om dem. Men ända fram till dess så har Jesaja-boken räknats som en bok med en författare. Och vad är det som säger att inte en profet skulle kunna tala om vad som skulle komma att hända 200 eller 300 eller 500 eller 700 år senare? Oavsett hur vi ser på det här så är det kanske inte det viktigaste personen i fråga, utan budskapet som förs fram genom personen. För budskapet är ju inte den enskilda personens, utan budskapet kommer ifrån Gud. Men Gud använde Jesaja att föra fram en hälsning till folket på sin tid. Samtidigt så säger ju också budskapet någonting om den som framför det. Jesaja 40 börjar med trösta, trösta mitt folk. Och varför var det så viktigt att trösta folket i den tiden? Ja, det handlar om ett folk som fördrivits till Babylon på grund av sitt avfall från Herren. Profeten tröstar dem och påminner dem om Guds löfte. Han påminner dem om att en rest ska bevaras och få återvända till Jerusalem igen och bygga upp staden och templet. Han påminner dem om Guds löften och Guds kärlek. Och det skedde ju så 536 före Kristus, att man fick återvända till sitt land. Det finns också det kända kapitlet i Jesaja 53 som talar om Herrens lidande tjänare och som vi kristna kopplar direkt till Jesu död på korset. Det finns många andra bibelord vi ska kunna lyfta upp också från den här delen. Men som sagt, jag ska inte gå igenom alla 20 kapitlen, för det blir allt för långt för oss alla. Det finns många paralleller till det kristna evighetshoppet också hos Jesaja. Tankar som inger mod och hopp och tro. Tankar som vill hjälpa människor i en svår situation att kunna gå vidare i livet. I Jesaja 55 så står det några ord som jag skulle vilja lyfta fram. Men läs gärna Jesaja-boken där hemma. Det finns många poänger, mycket att hämta, mycket som kan vara till hjälp också för oss, var och en personligt, i vår tid. Den är väl värd att läsas. Inte minst därför att det finns många paralleller till Nya testamentet i den.
Och har du en bibel med parallellhänvisningar så kan du själv kolla hur många gånger som det hänvisas till Nya testamentet från olika verser i profeten Jesajas bok. I det 55:e kapitlet så finns det en del inbjudningar. Kom alla ni som törstar. Kom att få säd utan pengar. Vin och mjölk utan att betala. Så står det i den första versen, och i den sjätte versen så står det: sök Herren medan han låter sig finnas. Åkalla honom medan han är nära. Vad menar profeten med de här inbjudningarna? Vem gäller då? Är det en inbjudan till gratis mat och dryck? En inbjudan att komma till Herren som förser oss med allt vad vi behöver? Läser vi lite längre fram så frågas det också: vad lägger vi våra pengar och tillgångar på? På det som har evighetsvärde eller det som tillfredsställer för stunden? Vi kan fundera, både du och jag, vidare på de här frågorna. Jesus kommer också med en inbjudan, bland annat i Matteus 11, där han säger: kom till mig, alla ni som är tyngda av bördor, så ska jag skänka er vila. Ta på er mitt ok och lär av mig som har ett ödmjukt och milt hjärta, så ska ni finna vila för er själ. Mitt ok är skonsamt och min börda är lätt. Inbjudan går till dig och mig och till varje människa som vill lyssna på Herren och ta emot honom i sitt liv. Som vill vara en Jesu lärjunge och följa honom i sitt liv. Nåden är ju gratis för oss alla. Försoningen och förlåtelsen är gratis för var och en som omvänder sig och följer Herren. Jesus Kristus har ju gjort allt när han gav sitt liv på korset för dig och mig en gång. Då han besegrade dödens makt och tog all vår synd och skuld på sig. Så inbjudan kommer också idag till dig och mig. Kom alla ni som törstar och längtar efter rättfärdighet. Vi får komma fritt och förintet inför Herren. Den andra inbjudan är att söka Herren och be till honom medan han är nära. Också där ringde det en klocka till ett bibelord i Nya testamentet, där Jesus säger i Matteus 6:33: sök först Guds rike och hans rättfärdighet, så ska ni få allt det andra också. Att söka Herren, att komma inför hans ansikte med vår bön, att överlåta oss till honom och säga: Herre, här är jag, sänd mig. Det står också i Jesaja 55: du ska kalla på folkslag du inte känner, folkslag som inte känner dig, skynda till dig. Till för Herren, din Guds skull, Israels helige, som har skänkt dig härlighet.
Gud vill ju att alla människor ska lära känna honom. Och därför kallar han människor att gå ut med budskap och berätta om honom. Han kallade de 12 lärjungarna och sände dem ut i världen. Gud kallade Jesaja en gång och sände honom med budskap till de människor som levde i hans tid. Och Gud kallar dig och mig idag att gå ut med budskapet om Jesus till den vi möter i vardagen, i olika sammanhang. I första Timoteus så står det att Gud som vill att alla människor ska räddas, Gud vill att alla människor ska räddas och komma till insikt om sanningen. Och så har ju kristen tro spridits ut över världen till alla folk och länder, också till oss, till dig och mig. Och vi får vara med och sprida det glada budskapet vidare till andra. Budskapet om Guds nåd och kärlek. Budskapet om Jesus Kristus som vår frälsare och Herre. Budskapet om den helige Andes kraft och hjälp. Gud har lovat vara med oss alla dagar. Det sägs i ett gammalt ordspråk att människan spår, men Gud rår. Och på något sätt så talar det om det som stod hos Jesaja också, att Guds planer är högre än våra planer och Guds tankar är högre än våra tankar. Så det är nog så sant som det är sagt också idag, att människan spår, men Gud rår. Vi kan planera både det ena och det andra, men det är Gud som ändå leder oss på rätta vägar för sitt namns skull. Han ser vad som är bäst för oss och för sitt rike. Och inte minst den här tiden när vi har haft pandemi, så har det visat sig tydligt för oss vad Gud vill lära oss genom den här pandemin. Är jag inte alltid riktigt säker på. Men jag tror att Gud vill använda det här som vi upplever så jobbigt ändå till någonting gott. Kanske vill han påminna oss om vårt beroende av honom. Säkert har vi var och en fått tänka till en del, söka nya vägar för att nå ut med budskapet. Vi har fått lära oss mer om teknik och internet och Facebook och allt vad det nu heter. Vi har fått delvis nya, fler och andra gudstjänstdeltagare genom nätet än dem som gick i kyrkan fysiskt tidigare. Vi har kanske fått tänka till vad en församling är och hur vi kan hålla ihop även under strikta restriktioner. En församling är ju en gemenskap av troende människor som följer Jesus Kristus i den helige Andes kraft. Gemenskapen är viktig, men den är inte huvudmålet med församlingen, utan huvudmålet är ju att sprida evangelium, det glada budskapet om Jesus Kristus. Vi har också fått fundera på hur vi ska få vår ekonomi att gå ihop när vi inte kan samla kollekter som tidigare. Och vi uppmuntrar var och en att offra direkt till församlingen via banken. Herren säger också i Jesaja 55, mitt ord vänder inte fruktlöst tillbaka, utan gör det jag vill och utför mitt uppdrag.
Guds ord är viktigt i alla tider. Och Guds ord från profeten Jesaja kan trösta oss, inspirera oss, ge oss kraft och mod att gå vidare i gemenskap med Herren och varandra. Herren är med oss i vårt personliga vittnesbörd som i våra liv. Till sist tänkte jag berätta om en film jag såg i fredags kväll. Det var en svensk film som heter Britt-Marie var här. Jag har aldrig sett den förut och visste inte vad den skulle handla om överhuvudtaget. Men jag satt och bläddrade på tvn och hamnade på den här. Och tänkte det kan ju vara intressant att se vad den innebär för någonting. Det handlar om en kvinna som efter 40 år bröt upp från sitt äktenskap när hon upptäckte att mannen hade varit otrogen. Hon gick och sökte jobb för första gången i sitt liv. Hon hade ingen direkt utbildning och inga referenser som kunde ge henne hjälp att hitta ett jobb. Och arbetsförmedlaren undrade vad skulle du kunna tänka dig att göra för någonting? Det enda jag har att erbjuda är att vara fritidsledare och fotbollstränare i en liten ort långt bort. Och Britt-Marie funderade ett kort tag och sen sa hon, jag tar det. Hon hade ingen erfarenhet eller utbildning av att vara ungdomsledare. Hon hade inte en aning om hur man spelar fotboll eller vad det var för regler överhuvudtaget. Men hon kände bara att den här möjligheten som jag får, det är kanske den enda möjlighet jag får, så att jag tar den. Hon tog det här jobbet och gav sig iväg. Och när hon kom till den här platsen så det första hon fick göra det var att städa. Och det var ju det hon var bra på, för det hade hon gjort hela sitt liv. Städa och diska och torka bord och tvätta och göra rent och snyggt i lokalerna. Hon såg också de här 10-åringarna, den barngruppen som fanns utanför och sparkade boll. Och även om båda var lite avvaktande i början så började de ändå få kontakt med varandra. Och de började förstå varandra mer och mer. Och Britt-Marie som inte kunde någonting om fotboll, hon försökte så gott hon kunde att hjälpa de här barnen att träna. Sen kom nästa bakslag för henne. För en av papporna, han var satt i kommunen och de hade bestämt att de skulle lägga ner fritidsgården. Och barnen skulle inte få spela sin match som de hade tränat för att hon var inte licensierad tränare. Och det var en massa byråkrati som la hinder i vägen. Och det kändes som allt verkade bli en katastrof för henne. Men då hände något oväntat. Hon fick hjälp av några invandrare. Av en nästan blind kvinna som visade sig hade tränarlicens sedan tidigare. Och några andra. Så plötsligt så fick den här Britt-Marie ett värde, både i sitt eget och i andras ögon. Plötsligt kunde hon blomma ut. Det var ingenting som hon hade planerat eller tänkt sig eller utbildat sig för, utan någonting hon leddes in i. Och ett ord som återkom gång på gång i filmen var det aldrig kört. Det är aldrig kört. Hon fick chans att bearbeta sina egen problematik. Både med sig själv och sitt förflutna. Men det är aldrig kört. Kan det vara så i våra liv också? Att vi leds av en osynlig hand.
av honom som har all makt i himmel och på jord och som vill vårt allra, allra, allra bästa. Kan det vara så att Gud leder människor i vår väg när vi själva inte har kapacitet eller möjlighet att göra det vi skulle önska att vi skulle kunna göra för att utföra Guds verk? Kan det vara så att du och jag får vara ett redskap i Guds händer och hjälpa varandra i arbetet för Guds rike? För precis som Britt-Marie behövde hjälp av andra för att kunna utföra sitt uppdrag som fotbollstränare, så behöver också vi varandra för att kunna utföra vårt uppdrag i Guds rike. Jesaja lär oss att det aldrig är kört. Det finns en framtid, det finns ett hopp. Han visar oss på Guds nåd och kärlek till sitt folk. Han uppmuntrar sitt folk, men han uppmuntrar också dig och mig idag att följa Herren. Han visar oss på en framtid och ett hopp. Amen. Jag blir stilla och be. Tack Herre, att livet aldrig är kört för någon enda av oss. Tack att det alltid finns en möjlighet till förändring. Tack för budskapet om tröst och budskapet om hopp och framtidstro. Tack Herre att du kan använda och vill använda var och en av oss. Att du inbjuder oss var och en här och nu att komma till dig Herre
att överlåta oss på nytt i dina händer. Att bjuda dig, Jesus, in i våra liv och öppna oss för dig, helige Ande. Tack att vi får lämna oss i dina händer. Tack för löftet att du alltid är med oss och leder oss på rätta vägar för ditt namns skull. Så ser du allt vi tänker och känner och upplever. Du ser alla människor som har det svårt i dessa tider. Och vi ber för dem. Vi ber för dem som är sjuka, för dem som oroar sig. Vi ber för dem som har problem i sina äktenskap och familjer, som har relationsproblem av olika slag. Vi ber för dem som har det svårt ekonomiskt, för dem som är arbetslösa. Vi ber för dem som kanske förlorat allt på grund av pandemin. Vi ber för regering och riksdag. Vi ber för dem som ska fatta beslut, hälsovårdsmyndigheter och andra, att de kan fatta beslut som blir enligt din vilja, Herre. Att man lyssnar på dig. Hjälp oss som troende att bära våra beslutsfattare i förbön. Och låt, Herre, din vilja ske. Låt ditt rike komma och din härlighet bli synlig mitt ibland oss. Du kan förvandla och förändra både folk och nationer. Hjälp oss här att söka dig först av allt. Söka ditt rike och din rättfärdighet. Då har vi också ditt löfte om att allt annat ska tillfalla oss. Vi ber för vaccintillverkarna, distributionen av vaccin och dem som utför vaccinationer av olika slag. Ber att det ska bli en rättvis fördelning över hela vår jord. Och ber, Herre, också att alla som vill bli vaccinerade ska få möjlighet att bli det. Så att det bromsar upp den här pandemin. Herre, vi fattar inte riktigt kanske varför den blir så långdragen och varför det pågår och det kommer nya saker hela tiden. Men låt det bli en källa till eftertanke, att vi behöver tänka på dig. Att dina planer är större än våra planer och dina tankar är högre än våra tankar. Du ser helheten, vi ser bara brottstycken. Tack att vi får lämna allt det här i dina händer. Välsigna vår församling. Varje medlem, vän och kontakt som vi har. Välsigna alla andra troenden också på det här i Helsingfors och i Finland, och Sverige och Norden, och Europa och världen. Tack att vi får bära varandra på bönens armar. Vi ber i Jesu namn. Så ber vi också att du välsignar oss och bevarar oss. Låt, Herre, ditt ansikte lysa över oss och var oss nådig. Vänd ditt ansikte till oss var och en och ge oss av din oändliga frid. I Guds, Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Du är välkommen att ge en gåva till församlingen genom banken. Vill du ha
uppgifter så finns de i vårt församlingsblad eller på församlingens hemsida. Eller du kan kontakta församlingens pastorer så kan vi hjälpa dig. Verksamheten fortsätter som tidigare, men du bör ta kontakt med ledarna för de olika grupperna för att höra hur det är just med din grupp under den kommande veckan. Nästa söndag hänvisar vi till andra kyrkors gudstjänster och andakter på nätet. Vi har alltså ingen gudstjänstsändning ifrån Kristuskyrkan. Nästa gudstjänst blir den 9/5. Då det sänds härifrån. Det är Tola Salin som ansvarar för den. Och det blir en fortsättning på temat lovsång och lovprisning. Har du bönämnen får du gärna sända in dem via församlingens e-post eller via mobilen. Tack för att du har varit med idag. Och Gud välsigne dig.